Vi har finnet året Bent Juros fra SJUF, og Bent, hva helst du om døsten da? Jag vet inte vad man ska säga. Vi är runder om Katel väl och välja i det. Har nationellt ett otroligt gott liv. Vi fär in och röna spel och spel och det är synd tungt att vi missar bollen för nätt upp i all upp någon. Och att det ser man får ta kontroll upp. Och man har kvar alla dögner. Nu tappade vi en 20 plus mål. Månen så står med Lineberg. Och det är han. Jag hade inte han där. Vi har spelat mot Norrland förra år här som vi har klarat konfront. Tappt vi en mål minst med rätt och fyra eller vad det var. Men det är stora månader. Tar renna och kunde gör vi det är inte kanske det att vi har inte mycket där som kanske är ligger backout någon som är landskapsingenjör center ringt att komma finalen här i Gospel. Vi har inte steppa cup nu så kanske det här som nej det är det har gått för hatta bättre. Avtaler och liknande som var just Arndisten vart här Hillnar nog väl. Nej, vi räknar köra det. Vi avtalar Arnkav som gör det som gör trubbel till att vi gör trubbel för oss själva. Vi missar bollen för nätt upp i all läkan ut och tar släppa att kontra på den här vägen. Så avtalen är halt inte nå väl, men det är också själva attack. Bent kappingen välrunnen och SJUF till ligga näst atlas. Det är nöktande för att fällas med SJUF. Nej, alls inte. Vi vill ju alltid ligga toppen någon, men vi skulle också gå ta det. Vi spelar ett nytt lag in och tar vi för det vi kommer inte ligga i toppen någon på den vägen och så vi skulle men det är ångande nöktande ligga nästa atlas. Vi vill ju ligga allt uppe i toppen någon alltid. Kvarstår. Bent, tack för det och gå ända framöver. Tack för det.